Mordfall är färskvara. De fall du inte löser på några veckor, de löser du sällan. Men passa dig för att gå på bara en misstänkt från början. Du måste utgå ifrån att vem som helst som kommer in i utredningen kan vara mördaren. Sen rensar man i leken. Ja, vi hade gjort en kontroll av klubben. Och det är dags att börja vara lite metodisk gällande vilka vi ska prata med. Nico hade vi pratat med. Eivor hade vi... Jag tror att vi kan kalla Eivor till förhör. Så börjar vi där. Det fixar jag. Vi har inte gjort en teknisk undersökning på blommorna. Det känns som att det kan vara värt att... Inga problem, jag ordnar det. Och järnröret som användes i kyrkan, även om det inte var mordvapnet, det kan vara en idé att spåra vart det kommer ifrån. Dopljusstaken har vi inte heller spårat, så, och det vet vi är vårt mordvapen. Så den sätter vi spår på. Så då har vi alla fyra poliser i arbete och det kommer börja bli klart någonstans runt 10-12 tiden då. Jag förstår att vissa av de här sakerna kanske inte är sådär jättespännande för vissa av poliserna som ägnar sig åt. Jag kallar till förhör. Vi kan köra när du vill. Jag tror att vi ska låta henne berätta om maken Torsten först. Min man är pastor i Svenska Statskyrkan. Och han är, eller ska jag säga, vi är i en underbar församling nu, för närvarande. Var befann hon sig mellan 14 och 18 på lördagen? Jag var hemma. Ja, vi har nästan som en ritual om lördagen. Torsten är i kyrkan och förbereder morgondagens gudstjänst. Och jag förbereder middagen hemma. Och sen går jag och möter honom och vi promenerar hem tillsammans. Vi kan väl kolla om de känner en ljushårig hund? Oh ja. Eller rättare sagt, kände. Vår granne fru Forslund har en liten bullterrier, Fripp, som var allas vår ögonsten. Jag brukade rasta honom eftersom hon har blivit lite svag i ben sista tiden. Fråga hade. Vi kan väl fråga vad som hände med hunden. Har den gått bort? Ja, fy vad otäckt det var. Jag har helt glömt bort det. Samma dag som ni sa att Torbjörn hade gått bort, samma dag var jag ute med Frippe för sista gången. Vi skulle gå upp till Torsten i kyrkan, men vi kom bara till kyrkbacken. Vi kan väl fråga om de lade märke till, vad hände med den lilla hunden på kyrkbacken då? Det var väldigt otäckt. Frippe sprang framför mig på vägen mot kyrkan. Och sen när jag kom fram låg han där blodig i gruset. Någon måste ha dödat honom. Och jag tog upp honom i famnen och han var alldeles varm. Och sen rusade jag hem till fru Forslund. Och sen satt vi i trädgården och var alldeles utom oss av sorg. Okej, så en vit hund har alltså befunnit sig vid kyrkan i samband med... Det var intressant. Vi vet också att Nico och Kalle var där någonstans. Vi kan väl kolla vad Kalle vet om det hela, om han vet någonting om den där hunden. Okej, boss, det ordnar jag. Det är tveksamt om jag är inne på rätt spår här. Det är bara det att vi har ju hundspår.
Det är lite synd. Vi kan väl kolla om vi kan försöka matcha det där djurhåret med någonting. Nej, det kan vi inte. Sen så har vi nyckelknippan. Den har vi kollat. Sedlarna. Sedlarna skulle vi faktiskt kunna försöka spåra. Min tekniska undersökning är avslutad och jag finns här om det är något. Vi lägger till att spåra sedlarna bara för att vi ska vara metodiska. Uppdraget är slutfört och jag står till förfogande. Utmärkt. Ja, spåra sedlarna så länge. Den där grannen. Vad hette hon? Hon hette... Fru någonting. Jag inser också att vi kanske borde göra en slagning på personerna som var på brottsplatsen. Det känns som det ska att det är... Och jag kallar till förhör. Vi kan köra när du vill. Kalle Freyman ska vi prata med. Men vi kan väl fråga... vi kan fråga varför han tog bilen och lämnade honom i sticket. Han är lite knepig. Han får för sig saker och sådär. Men när jag kom hem så satt han ju där med bilen. Han sa att han hade fått taskiga vibbar uppe vid kyrkan. Så han hade helt enkelt dragit därifrån. Okej. Vi kan väl fråga om hunden bara för att. Ja, mamma brukar passa grannen, fru Forslunds lille bullterrier Frippe. Ja. Och vi kan fråga om han såg hunden runt kyrkan. Nej. Borde jag gjort det? Okej. Vi kan väl fråga hur hans studier går. Sådär. Jag missade lite grann det senaste halvåret. Men det är inte så farligt. Mamma har gjort ett ganska stort nummer under. Okej, det kan vara någonting vi vill fråga. Vi kan väl låta honom berätta lite mer om klubben. Från början så var det mest en kul grej från Tobbe. Ja, Torbjörn. Vi har alltid gillat att dansa. Fast det finns nästan aldrig någonstans att gå, så då kom Torbjörn på att vi kunde starta en egen klubb. Kalle Freyman lämnar polishuset. Jag har lämnat ett meddelande om rapporten. Hoppas du blir nöjd med den. Ja, jag tror att vi vill ha in Nico på förhör, se om han har sett den där hunden, och sen så kan vi pröva Torbjörn. Jag tar det bra, direkt. Förhöret kommer vara klart innan dagen är slut. Slagningen på Susanna är klar. Hon är gymnastiklärare. Sen så vi kan väl ta ett förhör med henne också, men vi lägger bara till det i listan tills vidare. Och samma sak med Loren Mattias, kan vi göra en slagning på, den borde vara klar innan dagen är slut, hoppas jag väl. Inga problem. Och offrets bil har hittats vid Södertälje pendeltågstation, anmäld av parkeringsbolaget. Det verkar som att vi har någonting att gå på i alla fall. Föremål, offrets bil, teknisk undersökning, omedelbart, betyder det. Jag hoppas jag hinner bara. Jag måste ner på rean sen innan de stänger. Och jag kallar till förhör. Vi kan köra när du vill. Ja, kalla Susanna Lindgren till förhör också. Det är uppfattat. Medan vi väntar så... Vi kan väl fråga om han såg en hund, bara för att... Ja, den hoppar på mig så fort jag klev ur bilen och... Jag är skitskraj för hundar, så att rent instinktivt så jag känner väl till den. Sen åkte jag därifrån. Vi kan väl fråga om han såg att Kalle följde efter Torbjörn. Jag såg honom aldrig gå in, men det kan ju finnas en annan ingång någon annanstans, så att jag vet inte. Vi kan fråga vart han åkte när han lämnade kyrkan och den döda hunden. Jag stannade faktiskt till bara en bit bort. Tänkte jag måste ju vänta på Kalle. Men sen kom Kalles morsa, så då stack jag igen. Och jag åkte hem till Kalle, men jag satt kvar i bilen och på
på lite musik. Jag kan fråga om han är säker. 100%, för hon kom gående mot kyrkan och sen vände hon och gick tillbaka och jag såg allt det där när hon åkte iväg. Okej, så Eivor verkar tala sanning om det hela, förutom att de inte verkar ha fullföljt ritualen. Hon kan egentligen inte intyga om Torbjörn har varit där eller inte. Vi kan fråga hur förhållandet mellan Torbjörn och Lisa var. Ja, Lisa, hon är helt suverän alltså. Jag har aldrig sett Torbjörn så glad med någon annan tjej. Jag förstår han också. Jag bara jämför med Kalles. Okej, han är schysst alltså, men han blir så jävla präktig. Nico Asp har lämnat polishuset. Jag är klar med förhöret och du får ett meddelande om utskriften. Okej, förhör med Sanna Larsson. Ingenting nytt har framkommit. Slagning Mattias Loven. Ingenting verkar ha kommit. Sedlarna är äkta. Det ser ut överhuvudtaget om 200. Hej då. Dopljusstaken är spårad och klar. Okej, boss, jag är klar för dem. Så långt, partner. Och klar. Den tekniska undersökningen är att vilteblommorna är plockade för hand, men det finns inget spår om vart de kommer ifrån. Förutom att de är plockade i närheten alltså. Vi vill nog ha två yttre span. Ge mig en minut bara så jag klarar att sticka iväg. Så en inre span. Det är bara att säga till när du vill något. Jag har inga möten idag. Vi kontrollerar helt enkelt offrets bil. Jag vet inte om vi hann göra en teknisk undersökning på det. Jag tror att det fortfarande ligger... Jo då, vi håller på med den just nu. Jag vill ta in Eivor till förhör gällande det där med hunden. Det är viktigt. Om det är så att hon vände och gick när den där hunden dog, då har inte prästen... Då är jag klar, du. Något alibi. Påträffades plånbok med ID-kort och kontokort tillhörande Hanna Lennartsson. Blod har hittats. Bilen antagligen används som transportmedel. Vad har vi? Plånboken. Teknisk undersökning. Definitivt. Visst, jag hör av mig när det är klart. Vad har vi mer kring offrets bil? Vi kan försöka spåra den och se om den har fastnat någonstans eller om det ska inte vara omöjligt. Vederbörande är nu kallad till förhör. Ja, Eivor Freeman. Vi kan fråga om dagen såg ut som vanligt. Nej. Så hon säger att dagen såg ut som vanligt trots att den där hunden du tyckte om verkligen, verkligen... vad fan. Vi kan fråga om Kalle dragits in i Torbjörns verksamhet. Ja, vi kan fråga vad Torsten anser om pojkarnas engagemang i Rave. Han brukar säga att jag inte ska oroa mig. Men jag ser ju på honom att han är ju bekymrad han också. Vi kan fråga om Kalle dragits in mot sin vilja. Nej. Nej, inte så. Nej, vad dumt det blev jag. Nej, jag menar... Nej, jag tycker att Kalle borde satsa mer på sina studier. Vi kan fråga om Hanna var med i de här kretsarna också. Ja, från början faktiskt. Men sen de har flyttat ihop så har hon blivit mycket mer ordentlig och klär sig bättre, tycker jag.
Vi kan väl fråga mer om Torbjörn Bergströms syster, se om det finns någonting där. Jag har alltid uppfattat henne som enkel och varm. Och det har ju inte varit så lätt för henne. Jag menar, först går föräldrarna bort och sen blir hon övergiven med två små barn. Och nu vet jag att de har det jobbigt med ekonomin. Eivor Schöjman har lämnat polishuset. Vi har fortfarande väldigt mycket tid kvar idag. Jag vill ha ett förhör med Torsten Freyman där. Så vi skickar... Bra idé, jag sticker med en gång. Vi skickar yttre span på det. Så får de fortsätta. Vi ska också fundera på vem vi vill... Gerd Forslund vill vi ju ha en slagning på. Det är hon som äger hunden. Jag vill se om hon har någonting att säga. Sen ska vi ha en slagning på en av personerna som jobbar i kyrkan där. Men som sagt, jag vill ha någon att förhöra också. Vi vet ju att Hannas plånbok har hittats där. Vi kan ju fråga om hon kanske vet hur den har dykt upp där. Vederbörande är nu kallad till förhör. Strålande. Jag hör av mig så fort jag har något. Ni kan hämta nästa till förhör så pratar vi med Torsten så länge. Vi kan fråga vad Torbjörn ville prata med Torsten om. Ja, jag vet inte riktigt om jag får tala om det. Jag har ju tystnadsplikt. Men nåväl. Han var bekymrad för Lisa som hade varit konstig i flera dagar. Jag visste inte riktigt vad jag skulle säga. Jag tyckte ju om Torbjörn, men samtidigt så visste jag ju vad de sysslade med. Vi kan fråga om han såg vart Torbjörn tog vägen efter samtalet i kyrkan. Ja, han hoppade in i sin bil och for in mot stan. Han sa att han skulle träffa Lisa. Och jag tror att han hade fattat ett slags beslut. Han såg mycket bestämd ut, om än dyster. Jag tänkte på det när jag gick hemåt. Vi kan väl låta dem berätta om sonen Kalle. Se ja, hur Kalle han berättar om det. Kalle är ju vårt enda barn. Vår ögonsten kan man säga. Han har haft en trygg uppväxt och vi har försökt att ge honom allt vi har kunnat. Men naturligtvis har även han gjort saker som man som förälder skulle ha önskat varit ogjorda. Men jag tror att han har kommit på rätt spår nu. Han har ju börjat studera på Tekniska högskolan och tösen hans Hanna är en bra flicka. Vi kan fråga vad han skulle vilja vara ogjorda. Ja, jag ser det väl mest som pojksträck. Men jag vet att Eivor har varit orolig för hans samröre med klubben. Jag har nog mest själv sett det som något övergående. Men det är klart att även jag har varit orolig. Det är ju farliga saker det där. Vad ska vi fråga härnäst? Vad menar Torbjörn var obstinat? Ja, obstinat var han väl egentligen inte. Jag menar bara det att han ville gå sina egna vägar. Som vuxen kan det vara väldigt svårt att se ett barn envist vilja trampa iväg åt fel håll. Torsten Freyman lämnar polishuset. Check. Då ser vi till att du får göra en slag. Det tar en stund, men jag ordnar det. Vi har inte så många fler. Hanna Lennarsson väntar i förhörsrummet. Utmärkt. Jag pluggar socialantropologi på universitetet. Och så har jag varit med och drivit klubben Experience. Tillsammans med Torbjörn, Nick och Lisa.
Också Kalle förstås, det är min pojkvän. Vi bor tillsammans. Vi kan väl fråga om hon känner igen den här amuletten? Ja, den är min. Var fanns den någonstans? Jag har inte sett den på flera veckor. Jag köpte den när jag och de andra var i Thailand och Indien. Det var så fånigt. När jag kom tillbaka till Sverige var det första jag fick syn på. En sån i en affär i Gamla stan. Vi kan väl fråga vad plånboken gjorde i Torbjörn Bergströms bil. Jag och Lisa var ute i fredags. Hon fick ta hand om den då, sen glömde jag ta tillbaka den. Okej, det ska vi försöka komma. Vi kan fråga om amuletten betytt något för Torbjörn. Ja, han har fått låna den när vi har gått ut. Fast det var länge sedan. Han sa att den gav honom tur. Vi kan fråga vart hon befann sig mellan 14 och 18. Jag var hemma, fixade lägenheten. Jag och Kalle har tänkt måla om och så. Kalles mamma ringde vid 4-tiden. Hon undrade om jag hade lust att käka lunch med henne dagen efter. Annars var jag helt själv. Okej. Vi kommer behöva prata med Lisa och den nästa dagningen kommer bli klar i tid. Vi ska bara bekräfta det vi har fått höra av Hanna. Och har vi riktigt jäkla tur så hinner vi med det förhöret innan. Jag tror jag kan ordna det ganska fort. Ja, ta med dig den andra killen så kollar vi där. Gerd Forslund, husmor, pensionerad. Tips om Nico Asp. Han har blivit utsatt för telefontrakasserier. Men han misstänkte Leif Rådström. Leif Rådström erkände och ärendet är avskrivet. Offrets bil är spårad. Den tekniska undersökningen är klar, men det verkar inte finnas någonting större där. Då är rapporten klar. Slagning på hon som arbetade i kyrkan är klar. Vi vill nog ha henne på ett förhör med tanke på vad hon kan ha sett runt omkring kyrkan. Så vi delar upp det hela så att vi sätter nummer två på förhör med Arja Väliva. Vederbörande är nu kallad till förhör. Ja, då kan vi fråga om hon vet varför Hannas Lennarssons plånbok låg i Torbjörns bil. Ja, det var samma dag då som Torbjörn dog. Så skjutsade han mig till Café Solsidan. Och då tog jag med plånboken ifall Hanna skulle vara där. Och så glömde jag den i bilen. Vi kan väl fråga hur Nikos och Torbjörns relation såg ut. Invecklad. Nico är som... Han är den här galningen som vi alla behöver. Som gör liksom vad som helst för att få uppmärksamhet. Och han och Torbjörn kompletterade varandra väldigt väl. Vi kan väl fråga om Nico och Kalle träffades någonting? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag tror inte det. Alltså Nico har ju varit ihop med Hanna då tidigare. Länge sen, tror jag. Och Kalle är ju rätt svartsjuk. Vi kan be om en sammanfattning om klubben. Ja, jag är ju egentligen inte med så mycket. Det är, jag är mest där för att jag älskar att dansa. Det är ju mest... var mest... Torbjörn och Nico då som drev den med lite hjälp av Hanna och Kalle då. Och det är en lokal i Vasastan. Jättefin. Mycket folk och bra musik. Vi kan fråga om amuletten.
Ja, fast inte så att jag kan placera den direkt. Det är en ganska vanlig symbol. Okej, Lisa Karlsson lämnar polishus. Då ser jag ner på stan. Hej på dig. Du är sist kvar nu. Hej. Vi får se om... Vi behöver din hjälp ikväll. Men jag kan ju inte. Vi ber dig, Carl. Yes, vi tar inre spaning 1. Tack för det. Vi tar 2 yttre spaning. Aj, aj, kapten. Du kommer inte ångra dig. Fanns det inga andra kvar, eller? Och så tar vi en tekniker. Då åker vi då. Vi ska se här. Vi har förhör med Anja. Ungdomsverksamheten. Torsten verkar inte gilla så mycket om... Ja. Jag tror att vi ska ha ett förhör med Torsten, det första vi har där. Så vi kallar honom till förhör. Jag laddar bössan, det här fixar jag. Och så ska vi kolla om vad det är. Café Solsidan har vi inte gjort en undersökning på. Fyndplatsen har vi... Kan vi, alltså, vissa av de här sakerna kan man upprepa undersökningar på. Jag tror att vi gör en till undersökning av kyrkan, ärligt talat. Ser vad vi kan hitta där. Då offrar vi en ytterspan och en tekniker. Jajamensan, det ska jag ordna. Plånboken kan vi spåra. Vi lägger till det i listan. Jag tror vi har en inre span redo för det. Det är uppfattat. Offrets bil är vi klara med. Nyckelknippan är vi klara med. Järnröret är vi klara med. Buketten vildblommor lägger vi till på spåning. Det är trots allt någonting som fanns på fyndplatsen. Så vi lägger till det helt enkelt. Då har jag kallat till förhör. Vi kan köra när du vill. Bra. Jag vill ha... Vem vill vi ha härnäst då? Gerd Forslund vill vi ha på förhör efteråt, så vi plockar in henne med en gång. Jag tror att vi har haft ett förhör med henne, men vi frågar om hunden. Nej. Jo, förresten. Min grannfru har en liten vithårig hund av något slag. Min hustru brukar visst ta hand om den emellanåt. Vi ber honom beskriva Hanna Lennartsson. Ja, i början var jag kanske lite skeptisk till deras förhållande. Ja, hela första året faktiskt. Men jag tycker att hon har vuxit det sista året och hon är mycket mån om Kalle. Vi kan väl be honom beskriva sin hustru bara för att se vad som händer. Hon är en utmärkt prästfru. Ekonomisk och bra i samarbetet med församlingen. Sen tycker jag mig se den barmhärtige samariten i henne. Särskilt i förhållande till Torbjörn. Vi kan väl fråga vad förändringen hos Hanna kan ha... Ja, flickor blir ju ofta vuxna tidigare än pojkar. Kalle och hon flyttade ihop för ett år sedan och jag tror att det var i samband med det som hon insåg vad det innebar att vara vuxen. Vi kan fråga om han inte tycker att Kalle blivit vuxen. Jo, visst har han mognat. Men han slänger ju fortfarande bort sin tid tillsammans med det där sällskapet kring klubben. Torsten Freiman lämnar polishuset. Jag är klar med förhöret och du får ett meddelande om utskriften. Förhör med Gerd
ingenting nytt framkom. Ja, undersökningen är klar. Kolla dina meddelanden. Undersökningen i kyrkan är relativt klar. Vi har som sagt redan kyrkoherde Sixten Jakobsson. Vi kan väl bekräfta med honom bara att saker är som de har gjort. Så vi gör en slagning på honom. Nu har inte vi... Du är klar med det här. Spåra Sixten. Ja, det kan jag ordna. Café Solsidan. Jag tror inte vi har haft en teknisk undersökning där, så vi kör en teknisk undersökning på den. Och då har vi... Ja, det där är nog bra idé. På det. Men så är det inte det. Vi kan ha ett förhör till... Frågan är om vi ska ta det med... Nej, jag tror nästan att jag vill ta det med... Jag vet ärligt talat inte. Rapporten är klar. Du får ett meddelande. Okej, så Sixten Jakobsson har vi där. Vi kan se till att få förhöret med honom avklarat redan nu, ärligt talat. Så du kan få säger göra det, det så? Så kan du få spåra med blommorna så länge. Och sen så när dagen är slut så tar vi en paus. Det känns bara som att jag har missat någonting. Vi kan väl ta en titt på... Just nu så kommer jag inte ifrån att det är någonting suspekt med Torsten. Vi vet att han mötte offret i kyrkan och att han förberedde gudstjänsten. Vi vet också att han var missnöjd över att hans vänner umgicks med ungarna på klubben. Vi vet också att Torsten hade samtal där. Så vi har delar av ett scenario framför oss, men ingenting vi kan bevisa. Du är klar med det här förhöret. Du får väl slänga ett öga på utskriften om du tror att det kan vara något. Vi kallar på Torsten igen, så kan vi väl snacka lite med honom angående sakerna som Jaha. Står i okay. rapporten om honom. Så vi kan väl gå ner och se vad vi har där. Jag är klar med rapporten. Du får ett meddelande. Okej, okay, undersökning av Café Solsidan. En ung kvinna som befann sig där, hon säger att de känner till dem. Nico, Asp och Torbjörn har haft olika meningar om hur klubben ska skötas. Det låter som att vi vill ha Asp in på ett förhör. Se vad vi kan fråga honom om den saken. Hej, hej, det är uppfattat. Förhören är väl utspridda, så det borde inte vara något problem. Jag ska bara hitta det där förhört med den där Sixten, eller vad han hette. Där, Jakobsson Sixten. Den här som skulle förhöra sig här nu. Ska vi köra, eller? De har känt varandra, stark människotro, väldigt konservativ. Spårningen är avklarad. Jag finns här om det är något. Blommorna är plockade för hand, 7. Bra. Vi kan fråga om det finns någon förändring med Kalle gällande Hanna. Ja, men inte lika tydligt som hos Hanna. Han slarvar ju fortfarande med sin utbildning och umgås en hel del med det här rave-gänget. Vi kan väl fråga för vad det innebär för honom att bli vuxen. Kändes som ett stringande tema. Vi har ju konfirmationen som symbol för det. Att bli vuxen innebär att ta ansvar för sina handlingar. Vi kan väl fråga hur han var, eller hur frun var, den barmhärtiga samariten.
Så fort hon fick se den olyckliga pojkens belägenhet övertalade hon mig att vi vore bäst skickade att ta hand om hans uppfostran. Hon tvekade aldrig, inte en sekund. Och även senare när han har varit på väg åt fel håll har hon vägrat att ge upp. Kan väl se, hur menar du att Torbjörn var på väg i fel riktning? Han var inte intresserad av att skaffa sig någon riktig utbildning. Och sen har han låtit sig dras med i någon sorts verklighetsflykt kring den här fruktansvärda musiken. Jag kan fråga om det är vår som sköter ekonomin. Ja, den privata. Församlingens ekonomi sköts av vår kantor Ulla. Däremot har Eivor varit till stor hjälp med Torbjörns och Liselots arv. Torsten Freyman lämnar polisen. Ännu en spännande avslut för idag. Jag trodde jag var sist, men du är hejdå. Alltså kvar. Cool, vi ses imorgon. Jag ville prata med Nico Asp. Varför kan jag inte prata med Nico Asp för? Välsigna oss. Satan, Jesus, vår kärlek Jesus, som skänkte oss den stora lyckan, lille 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 l